Hej allesammans och välkomna till årets, eller snarare förra årets bubblare by Lyko. Och det här är årets upplaga och det här är 25 days of beauty av by Lyko. Och den här kalendern vann årets bubblare förra året. För det här är, ärligt talat, förra året så var den helt fantastisk. 999 kronor och mer eller mindre bara fullstorlekar. Jag hoppas verkligen att de har fortsatt det temat i år. Den är så färgglad och så härlig i år. Jag älskar den. Och luckorna inuti är ju bara så gulliga. Det här är alltså Lykos egna märke, liksom egna produktlinje med produkter. De har ju allt från smink till hårvård till hudvård, you name it. Jag har fått den här utav Lyko och det är jag mycket tacksam för, så att jag slipper att sitta där och bara hetsbeställa med er på dagen den släpps. Jag har också fått en extra sån här utav Lyko, tack så mycket, som en utav er kan vinna. Som vanligt så hittar ni alla regler för hur ni kan vinna nere i min beskrivning. Och det är en väldigt simpel tävling som bara gäller kommentarsfältet. Så jag hoppas att ni är taggade, för det är jag på den här. 999 kronor och värd, väldigt oklart, jag har länkat den här nedanför. Den är värd bra mycket pengar, men jag kommer inte ihåg i huvudet nu bara för det. Men det står som vanligt alltid länkat under videon. Men 999 spänn är ett jävligt bra pris tycker jag för en adventskalender, för att faktiskt få lite mer värde med kalendern. Det är fortfarande väldigt mycket pengar, men det är liksom, ofta får du väldigt mycket, ja, det är ett bra värde liksom. Låt oss köra lucka nummer ett. Och om du inte prenumererar än, då gör du det. Jag öppnar adventskalendern så här års. Utöver det så gör jag skönhetscontent resten av året. Och jag vloggar, donar, fixar. Ni vill helt enkelt inte missa det. Sluta tjata, Margareta, let's go. Okej. Okay. Åh, vi börjar så strongt. En av de produkterna som jag tycker allra mest om är från by Lyko. Det här är by Lykos Grip That Glow Primer. Min absoluta favorit är Grip That Primer. Det här är glow-varianten, den är fortfarande jättefin. Den gör att, det är en primer som gör att sminket håller bättre, men också att det då i det här fallet då ser mer lystrigt ut. De här är så trevliga. Jag säger att de kostar 129 kanske. Jag tror att det är så. 129 spänn. Och den är bättre än de allra flesta primers i det dyrare spektrumet. Och de här är sjukt imponerande. I really, really like them. Och Grip That är ju en av mina topp favoritprimers, punkt. Och Glowen är såklart superhärlig. Vi börjar strongt alltså. Lucka nummer två, den är rosa. Här har vi, det här gillar jag. När vi har en lite mindre typ värdelucka så har vi fått två stycken saker. Vi har fått by Lykos makeup sponge och deras powder puff. I en och samma lucka, väldigt bra. Jag använder puderpuffar varje dag av mitt liv och jag föredrar ju, ni vet, de här som är lite spetsiga. Min absoluta favorit är LO Cosmetics, men de här från by Lyko är riktigt härliga. Och svampen är också mjuk och följsam och håller väldigt länge. Superkul med två stycken så bra produkter i en och samma lucka. Det här börjar ju väldigt bra, Lyko! Yes! Och ja. Lite mer våldsamt, Margareta. Den här kan man spela så musik med. Okej, lucka nummer tre. Mascara! Vi älskar väl att få fullstorleka mascara i kalendrar, eller? Den har inte jag testat. Det här är by Lykos Extreme Lash Volume Mascara. Det blir ju givetvis en 100% stamma hemma hos mig i min sminkkollektion. För den här måste vi testa. Det här är alltså en Extreme Volume Mascara. Den heter Very Black. Jag vill typ öppna den och se hur den ser ut. För att jag kommer ändå testa den. Oh, den har ju typ av så här borste som jag tycker om. Det här verkar lovande. Jag ska testa den. Jag har ingen åsikt, men alltid kul med fullstorlek mascara. Jag tror att de flesta människor som tycker om smink och sminka sig använder mascara. Och då blir det en sån här produkt som vi älskar att få fullstorlek givetvis. Vi har en ny variant av rosa. Det här var inte en så bra. Vad heter det? Ja, ganska bra musikinstrument så att säga. Lucka nummer fyra. Jag använde precis den här på mina ögonbryn. Det var det enda sminket jag orkade med idag. Det här är by Lykos Freeze Please Brow Wax. Varför är det ett så svårt så här sammanhängande ord att säga? Brow wax. Det är som att det inte riktigt går ihop liksom. Men det här är, jag ska ta min lilla trusty verktyg. Det här är ett brynvax i, du vet, lite så här geléet form. Som du helt enkelt formar dina ögonbryn med. Supertrevligt, väldigt, väldigt prisvärt. Och en rolig produkt helt enkelt. Fullstorlek. Vi har bara fullstorlekar hittills. Något säger mig att det inte kommer vara några bebisprodukter i den här. Ska vi testa nästa instrument? Det här var inget bra instrument. Den lät ingenting. Lucka nummer fem, den är mörkblå. Oh,
Vi har en pensel. Det här är, jag vill bara säga att nu kan jag slänga kartonger åt alla håll, för Fredrik är hemma, så han kan städa, det gillar jag. Det här är tapered powder brush. Och det här är då en av Bailicos penslar. Jag har ju varit väldigt, alltså penslarna från Bailico, de gjorde om dem någon gång, kanske slutet av förra året, början av det här året. Och de nya är så mycket bättre i kvaliteten. Det här har de verkligen spenderat liksom mer pengar på. Jag har inte haft dem tillräckligt länge än. Jag behöver ge mig ett år till liksom. Ge mig till nästa adventskalendersäsong. Om det nu någonsin blir en till. Det var så dramatisk. Men då kan jag säga exakt hur bra de har hållit uppe. För att det är ju verkligen så att penslar ska man kunna använda typ resten av livet om du sköter dem korrekt. Och hittills har jag älskat Bailicos penslar. De är jättemjuka, superbra former. Jag hoppas verkligen att de kompletterar med fler former. För de är väldigt, väldigt prisvärda för att vara så pass hög kvalitet som de är. Så I really like this. Men jag har faktiskt typ 3 av den här typen borsten. Så den får nog gå till någon av er. Vi kommer ju köra, ni vet, massa tävlingar senare under hösten liksom. Lucka nummer 6. Vi har en till fullstorlek. Lipstick eller lipgloss? Lipstick eller lipgloss? Det här är Plums and Roses. Det här måste vara deras Creamy Dreamy Lipstick. Jajamän, lipglossen är lite högre. Det här är i alla fall färgen Plums and Roses. Oj, vilken fin färg. Lite mörkare. Jag vet inte varför den heter plum. Jag hade hellre kallat den en mav färg. En mav, en mav. En mauvelicious, så att säga. Jättefin liten färg. Jag har testat formulan, den är trevlig. Inga klagomål där. Det är, jag har inte testat alla färgerna dock, tror jag. Oklart om jag har den här faktiskt. Lucka nummer 7. Åh, hörde ni ljudet? Stick! De här trodde inte jag skulle vara med, för att de här är så pass nya. De här släpptes någon gång typ nu i somras. Det här är deras Skintastic Face Stick. Och de släppte highlighters, rouge och... De släppte inte bronzers, va? Nej. Rouge och highlighter stick. Jättefin formula. Väldigt, väldigt lik typ Hiccups formula. Eller Kaja, speciellt rougen är väldigt lika Kajas krämstick. De här är otroligt fina faktiskt. Och Candy Gasm är en jättefin färg. Jag ska inte promera av den för att jag har den sedan tidigare. En 8. En enkel 8. Eller som ni gillar att säga, en 8. En enkel 8. Då ska vi se, här är någonting som är inplastat. Naglack i sig att det är då ju såklart. Jag bara, vad har Bailico i sitt sortiment som behöver paper? Oj, vilken fin färg. Ni kommer snart förstå varför jag säger oj. För att ni förstår ju att det här är Muggisens färg. Kolla den här gröna. Nu går jag igen, ni vet, jag har inte haft naglar på hela året. Men jag har börjat nu igen till hösten. Och wow, Eat Your Greens heter den, oh lord. Och Fierce Frambrosi, Frambrosi. Fushu. Jättefin. Två jättefina färger. Om jag inte missminner mig, och jag kan absolut missminna mig, så fanns det några variabler. Alltså förra året när man köpte den här kalendern så kunde man få några olika färger på naglacken. Men jag vet inte om det är så i år. Men de här färgerna var i alla fall jättefina. Very much up my alley. Här är också fler saker, tror jag. Det är en läppkombo i nian. Det här är först och främst läpphänderna. Det tycker ju jag, förutom Grip That Primer, är Lykos bästa. Alltså Bailicos bästa produkt. De här är svinbra. Vilken färg har vi fått? Vi har fått Iconic Truffle som är lite så här. På mig. En Perfect Nude. Lite brunare sån. Men det är som en ganska ljus brun lip liner. Jättefin. Och till det har vi fått Boss Gloss i Birthday Suit. Som är jättefin också. Den här är så här, den är typ genomskinlig, den har bara en liten hint av varmt i sig. Superfin formula. Jag tycker att förpackningarna på alla deras nya saker, typ sticken och sånt, brow, freeze, please, prime och allting, läpphänderna, känns lite lyxigare än vad de här läppglanstuberna gör. Och jag hoppas verkligen att de går vidare med typ den här färgkombinationen, ni vet, på Bailicos egna, även på läppglansen till slut. Men formula på insidan, jättetrevlig, jättefin, jag har inga klagomål. Väldigt trevligt läppglans. Lucka nummer 10. Bailico. Alla bara, wow, Bailico i Bailicos kalender. Det här är Wing Woman Liquid Liner. Flytande eyeliner i pennformat. Supertrevlig. Rätt lätt att måla, ni vet, bara en liten vinge som en penna. We like that. Alltså vi har ju bara fullstorlekar hittills. Och jag förväntar mig numera då bara fullstorlekar, punkt. Liksom. Det blir inget annat, sonny.
lucka nummer 11 har vi en pensel till. Det tycker jag om. Och jag vet inte vad ni känner för penslar i adventskalendrar, men det är en sån där sak som man typ 1 inte kan ha för många av, och 2 många skulle behöva uppgradera liksom. Jag märker det liksom. Det här är Bylikos Buffer Foundation Brush. Ganska mjuk kabuki som blandar in krämprodukter, foundation. Ja, jättetrevlig också borste. Jag gillar alla Bylikos penslar. Jag hoppas definitivt att vi får fler. Och de är verkligen super checka. Speciellt då, alltså verkligen, för att de är så otroligt billiga. Jag kan säga rakt upp och ner nu att den här adventskalendern kommer att sälja slut så fort. De släpps ju allihopa den 25, alla Lyko-kalendrarna släpps den 25 september, och jag kan lova att de säljer slut allihopa på ett kick. Jag har länkat alla här nedanför, kom ihåg att ni jättegärna får gå via mina reklamlänkar ju. Eftersom jag gör detta, jag har en liten sheetmask, vi har flera stycken sheetmaskar. De är vägen, kartongerna. Aj, jag högg mig på kanten, jätteklantigt. Det här är Glow Boost Hydra Face Mask Golden och Hydrating Hydrogel Face Mask. Okej, face masken, jag tycker de är nice. Ingenting super speciellt, men inte heller någonting dåligt, väldigt prisvärda. Åh, 13. Vi ska se. Här har vi... Det här är Sculpt That Brow Gel. Här är alltså en till clear brow produkt för att sätta brynen då. Om ni föredrar då en klassisk, ni vet, bryngelé, så är det här ett jättebra billigt alternativ. Jättekul med en sån typ av produkt. Alla är fulla storlekar hittills. Bara de här sakerna som är framför mig hade jag betalat 999 kronor för. Alltså inga konstigheter alls faktiskt. 14. Vi har en till mascara, och den här gillar jag. Det här är Bylikos High on Life mascara. Den är också relativt ny. Jag undrar ju då om den här är ännu nyare eller om den är äldre och jag helt enkelt har missat den. Men den här mascaran är jättetrevlig. Väldigt prisvärd, snygg förpackning, bra borste, sitter fint. Ni vet att jag älskar en tubing mascara, det är mina favoriter. Men jag har använt vanlig mascara en hel del i sommar. Och det här är en av de som jag har använt väldigt, väldigt mycket. Den och Rebecca Stellas mascara har jag använt väldigt mycket i sommar. De har båda fått vara med på många äventyr. 15. En kajal eller? En Iconic Eyeliner Pencil. Och det här är i färgen... Är den svart eller brun? Den är nog fan brun. Du vet, man blir lite blind när man sitter framför alla dessa lampor. Men jag tror att det här är en brun kajalpenna. Oklart om jag testat det här, ärligt talat. Det känns ju som att jag borde ha gjort det, men jag vet faktiskt inte. I do not know. 16, jag tror att det här är en pensel till, för den är så lätt. Jajamän. Här har vi Small Blending Eyeshadow Brush. Det här tycker jag är en av Bylikos bästa penslar, för att det finns få väldigt bra så här små blending brushes. Perfekt om man vill göra typ en sotad liner eller om man har mindre ögon och så. Samma sak här som jag sagt om penslarna innan. Jättefina penslar. Vi fortsätter, lucka nummer 17. Här är det återigen någonting som är inplastat. Tror ni vi får mer lagrat? Nej, oh. Okej. Okay. Det här är Claw Food. Det här är alltså en sån cuticle oil. Och det använder jag. Den här får jag komma med att behålla. Det går jag igenom som smör. Det är helt enkelt för att återfukta nagelbädden och runt här. Cuticolen. Och i den har vi också fått, en sån här cuticle pusher. Alltså det som är en sån här liten metallgrej, ni vet. Som man ska trycka tillbaka. Vad fan heter cuticle på svenska då? Det var ju en jättebra fråga, det tycker man att man borde kunna. Det är det här med att man konsumerar all TikTok och sånt på engelska, så jag tappar ju fan det svenska språket. Men det heter ju... Nej. Ni får ha er egen svenska lektion. Jag är inte ute idag, hörni. Vi går vidare till lucka nummer 18. I lucka nummer 18 så tror jag att det är till läppstift, jajamän. Vi har Creamy Dreamy Lipstick i Dusty Flamingo. Det är en jättefin färg, den här har jag däremot använt. Jag tycker att det är lite konstigt att den heter Flamingo, för att personligen, ja det är klart, flamingos är ju rosa. Men alla färger som heter Flamingo på marknaden är för mig orangea. Varför det har blivit så kan jag svara på, men en flamingo ser ju faktiskt ut så här. Men för mig blir det så här, jag tänker på det varje gång jag använder den. Att för mig tänker jag, det är ett orange läppstift, men det är det ju inte. Det här är typ den perfekta... neutrala rosan tycker jag, som är lite såhär, ni vet, sån här dusty rose, eller typ, ni vet, såhär lite smutsig rosa som jag tycker jättemycket om. Gammel rosa, I don't know. Jättefin färg. Oj, slängde jag iväg kartongen till läppstiftet också, då antar jag att jag äger, nej det gjorde jag inte. Jag tänkte att annars antar jag att jag äger det här läppstiftet nu.
Jag älskar att det är 25 luckor i, fast det är en svensk kalender. It makes me happy. 19. Perfect, perfect. Vad sa jag innan om Grip That Glow Primer? Här har vi också fått den vanliga Grip Primer. Och om ni köper den här adventskalendern så måste ni berätta för mig vad ni tyckte om Grip That Base Primer. Alltså jag älskar den helt sjukt mycket. Den är lite annorlunda i konsistens och så mot andra greppande primers. Men den greppar smink så himla fint på huden och jag älskar denna. Det här är verkligen en helt fantastisk produkt och Let By Lycos bästa produkt. Jätteglad att vi fick den. Jag tänkte att de var så här: åh, vi fattar att folk verkligen tycker om Grip That Base, så nu borde folk se Grip That Glow Primer liksom. Men det var ju kul att vi fick båda, tycker jag ändå. Okej, 20. 2-0, här är något mer som är. Vi har fått en Tress Cheek Blush i Peach Out. Det här är deras blush, det är samma sak här. Förpackningarna känns lite billiga på de här. Och det är liksom inte, jag förstår ju också att produkterna i sig är väldigt billiga. Men jag önskar bara att de kunde gå till något lite mer lyxigt. Det här är, oh jävlar. Vad var det som åkte ut nu? Något som åkte ut på min, på mitt knä, men det kanske var en papperslapp eller? Den satt nog på baksidan kanske. Den här är väldigt ljus. Om du inte är mitt blekaste, jag är inte mitt blekaste nu, eller ljusare, då kommer du inte kunna använda den här. Den här formulan är jättefina, jag önskar bara att de kunde lyxa till, ni vet, förpackningarna lite grann. Men det kanske är på väg, jag vet inte, det känns som att de har gjort ett uppsving i förpackningen sista året. 21. Ett till Skintastic. Det här är Skintastic Face Stick i Fizzy Glow, som är en av highlighterfärgerna. Jättefina. Jag har en YouTube-video på, när de här släppte så har jag en YouTube-video där jag testar dem och swatchar alla färger och så. Så om ni vill se dem där så kan jag försöka komma ihåg och lägga den här uppe. Annars är det bara söka på Skintastic på min YouTube-kanal. Så, eller typ så, By Lyko, Margareta Gräs, förstår du, så ser ni dem liksom. Här är också fler grejer hörni, lucka nummer 22. Där har vi en läppkombo till, det är mycket läpp i den här. Men det gillar ändå jag. By Lycos Love and It Lip Liner då i Neutral Addiction, det är den som jag gillar allra mest. Jättefin, typ lite såhär, typ som jag beskrev nyss, Dusty Rose, Mauve, Ching Ching, du fattar. Och sen är det Boss Gloss i Marmalade. Den är lite mer så, också vad ska man säga, brunrosa. Mer åt det bruna hållet på mig i alla fall. Men jättefin formula även där. Så hittills 2 gloss, 2 läppstift, 2 läpppennor. Ganska schysst, men du behöver ju definitivt använda någon typ av läppprodukt för att gilla den här kalendern. Men personligen så är det svårt att tro att det är något problem. För att det finns ju mycket här som jag tror att du kommer gilla. Här är något tungt i lucka 23 alltså. Åh, vi har fått en hudprodukt. Nej, vi har fått deras Glow Digger Body Oil. Lite tråkigt i en kalender, för att jag vet inte hur ni känner. Alltså jag använder inte body oil under vinterhalvåret om jag inte åker på semester. Och ifall man skulle åka på semester så är man borta så 7 dagar. Men det här är en jättefin kroppsolja. Alltså den är, det är en torrolja med massor av skimmer i. Med det sagt, det är ju inga problem att spara till våren. Alltså det är ju ingen katastrof. Jag bara personligen så hade jag kanske inte så. Den luktar också jättegott. Den doftar var väldigt milt. Inte så skrikig doft. Nu ska vi se vad de bjuder på julafton. Någonting roligt är det i alla fall, för det är en ganska stor lucka och den är ganska tung. Vad är det här? On the go LED mirror. Vi fick en spegel på julafton. Oj! Okej. Här pratar vi, oj lilla plasten. Här pratar vi spegel alltså. Det här är ju typ den perfekta resan. Oj. Bröt jag av den eller? Det skulle ju vara väldigt ja. Nej, det var lugnt. Kolla. Åh! Käckt! Jag visste inte att Lyko... Oj! Där är jag jättenära. Oj! Vad nära jag är på den sidan. Och det här är då en sån... Ser ni? Åh, wow! Okej. Kanske inte något som jag... Eller jo, det är en jätterolig lucka. Men ni vet ju att bästa luckan måste ju vara... Jag bara kolla, bröt jag av den eller? Nej, det gjorde jag inte. Det bara lät så. Jag ska dubbelkolla den sen. Jättefin liten spegel. Alltså den här kan jag tänka mig ha med mig i min sminkväska när jag reser. Jag sminkar mig ofta, du vet, så på typ tåget eller sådär. Väldigt check. Kul ändå. Vet inte om jag hade velat ha den på lucka 24. Men eftersom vi har lucka 25 så får vi hoppas. Vi vill ju alltid att kalendrarna ska avsluta med ett bang. Och det hoppas vi att de fortfarande gör på lucka nummer 25. Jag hoppas att det är en ögonskuggspalett, men det är det inte.
Åh nej. Oh no! Man får aldrig göra så. Man får aldrig göra så. Vi avslutar med något tråkigt. Eller det här är inte tråkigt, men det är tråkigt. Det här är Golden Glow Hydrogel Eye Masks. Två stycken, och de här är faktiskt trevliga igen. Men jag vill inte ha det på sista luckan, även om 25an är en extra lucka. Jag kan säga det, det enda jag hade ändrat med den här kalendern, punkt, är att jag hade velat ha, du vet, något större i sista. En ögonskuggspalett, en hudvårdsrutin, du vet, typ så. De har ju ganska mycket hudvård på Biolyk, och de hade kunnat lägga i, du vet, så en rengöring, ett serum, en dagkräm, du vet, för bara, du vet, man vill bara, du vet, sista luckan vill man bara ska vara så sjukt imponerande, och den här kalendern är sjukt imponerande. Jag måste säga att jag tar ingen kritik om den här kalendern at this point. Då blir jag personligt angripen. Jag skojar givetvis, ni får säga vad ni vill. Jag ser fram emot att höra alla era tankar om den här kalendern i kommentarsfältet. Väldigt rolig mix. Det enda som jag märker, och jag vet inte, jag tycker inte negativt att det är, alltså att det är, jag tycker inte nödvändigtvis att det är någonting negativt, men det är att det är ganska mycket läppprodukter. Utöver det är det en fin mix, rolig mix, väldigt mycket bra produkter, och jag tror att väldigt många kommer älska den här för 999 spänn. Jag hoppas att de har många, för den här tror jag spontant är bäst av alla de som Lyko släppte. Och då har jag inte riktigt, i inspelande stund sånt, jag har riktigt öppnat alla än. Men helt ärligt så tror jag fan det här är riktigt fast för tusen lappen liksom. Jag vill jättegärna höra era tankar där nedanför. Glöm inte bort att skriva där. Glöm inte bort att prenumerera. Och för tusan, glöm inte bort att tävla nu när Lyko har donerat en sån här liten kalender att en av er kan vinna. Så, läs i beskrivningen. Klicka på länken om ni vill ha mer information om den. Och glöm inte att gå via mina reklamlänkar när ni väl handlar era kalendrar. Lykos kalendrar släpps den 25 september. Tack för att ni kikade idag. Superfin kalender. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hej då!